bytte jag spel igen, men det gör inte Eva. Men det här är det där som jag spelar på nu, det var ett italienskt spel. Och Eva har ett franskt spel som heter Moucher. Och det här är Håner, ett tyskt spel. Och det vet ut att det passar bäst till den vi ska spela nu. Och det är 13-dagsmarschen.